Hallå allihopa och varmt välkomna. Hörrni, vi har klarat det. Vi har faktiskt klarat det. Vi har kommit till 1000 prenumeranter. Så det kommer komma upp jättemånga saker nu, verkligen. Min kanal kommer uppdateras, alltså asmycket. Det kommer vara lite som förut, men inte så jättemycket. Så den första saken jag vill komma in till är att jag kommer starta en ny serie. En karriärläge. Ja, jag vill veta vilket lag jag ska köra med. Så jag tänkte att jag kunde fråga er. Så att ni får svara i kommentarerna. Vilket lag jag ska ta liksom. Så det kommer komma upp några val här på skärmen. Det första valet är då Manchester United från BPL. Om ni vill att jag ska spela med dem i mitt karriärläge så kommer jag ta det. Och andra valet är Juventus. Ett lag som jag verkligen avgudar. De är riktigt bra tycker jag. Så om ni vill att jag ska spela med dem så får ni gärna skriva det i kommentarerna. Om ni vill att jag spelar med PSG som Zlatan spelar i League One så vill jag att ni skriver det i kommentarerna. Ni måste skriva allting i kommentarerna. Alltså, för det här är typ som en omröstning vad jag ska ha liksom. Och sen det sista laget är Dortmund. Det kommer inte vara några lag från BBVA, utan ni kommer bara ha de här fyra lagen att välja på. Bara för att BBVA känns så jävla starkt. Och typ Barcelona och Real Madrid är typ de enda bra lagen där. Ingen offens till de andra som gillar andra lag i BBVA, men jag tycker bara att de är liksom de bästa. Och de är liksom för overpower för att kunna göra ett karriärläge med dem. Så de valen har ni att välja på. Den som blir mest upptummad eller den som skrivs mest om, det laget, det kommer jag spela med. Den andra saken jag vill komma in i är att jag kommer göra en giveaway. Jag kommer göra en giveaway på 4600 FIFA-poäng. Hur ni deltar? Jo, först måste ni följa mig på Twitter. Om ni inte har Twitter så skulle jag uppskatta om ni skapar ett konto. Men om ni verkligen inte kan göra det eller liksom inte har lust och så är det helt lugnt. Den andra saken är att jag vill att ni prenumererar på min kanal. Såklart har jag 1000 prenumeranter, men det kan alltid bli mer. Så det skulle verkligen vara roligt om ni gjorde det. Sen den tredje saken ni får göra är att skriva en kommentar om varför just ni ska få de här coinsen eller pointsen. Och den kommentaren som jag tycker är bäst, eller den som mest liksom den som är bäst typ, kommer få pointsen. Så ni får skriva er, eller hur du kan kontakta er typ, på e-mail eller Twitter eller Skype eller någonting sånt, Kick eller någonting sånt. Vad ni får skriva i slutet av ert meddelande. Så det var mest det jag vill säga. Karriärläge och giveaway, det är det kommer bli. Jag kommer uppdatera min profilbild och kanalbilden tror jag. Men kanalbilden är jag inte helt säker på, men yes. Så det är den nya serien. Det kommer komma upp ut flera serier sen, men det här är första steget på det nya liksom. Så yes, jag hoppas att ni har gillat videon. Förlåt för att den här blev ganska kort, men det var mest det här jag ville säga. Så nästa video kommer säkert komma upp på Road to Division 1, för det var länge sedan jag spelade in en sån. Så hoppas att ni gillar videon. Ha det så jättebra nu allihopa. Tack så hemskt mycket förresten. Och hej då.